Om man vill göra tvåfärgsmönster och har en hålkortsmaskin, då är det sådana kort som man kan köpa antingen färdigklippta eller som i detta fallet har jag klippt själv ett mönster som man sätter in i den här. Skåran och sen fäster ihop med små plastploppar så att den kan rulla runt och återupprepa mönstret. Och det här, den här typen av korten, de är 24 masker som upprepar sig över bredden oavsett. Och om man har en elektrisk eller elektronisk som det heter maskin, då kan man ha, har man dataprogram så kan man ju göra ett mönster som är obegränsat över hela stickningen, hur bred man än, alltså 200 masker är ju max på den här maskinen. Och då låser man kortet och sen så är det dags att sätta i garn.